Hi. It's time. It's time. It's freaking time. Välkomna till en ny vlogg. Nu har vi har varit nu på förmiddagen och hämtat våra nycklar. Och nu är vi i lägenheten. Så vi har precis tagit hit första rundan med våra grejer. Så vi åker kanske 2-3 gånger till. Och så ska vi också till Ikea sen och hämta säng och soffa. Men så här ser det ut. Så här är min kille. Och här är vårt kök. Sambo. Min sambo. Och här är vardagsrummet. Och här är... where the magic is gonna happen later. Så ni ska få hänga med oss lite på den här dagen så mycket som jag kan filma mitt i allt flyttkaos. Vad kul! Så, nu har vi varit iväg och hämtat vår matta. Och den ligger här. Oh my god, it's so pretty! Åh, det är exakt som jag ville att den skulle vara. Look at that! Åh, vad fin! Ser ni vad fin? Åh, det är jätteskön. Den blir inte runt. Jag hade faktiskt lite problem att hitta matta. Sen den här, det var den sista som fanns kvar i Sverige och jag bara, jag pax. Och så fick vi den. Ja, det var lite krångel. Det finns den här färgen som är off-white och sen finns det en som är tvärtom så det är grå matta och vita streck istället. Det fanns en av varje kvar i hela Sverige och så hade de märkt om fel så vi fick den som var grå och den andra personen fick den som var vit. Så vi bara, no! Och nu har vi precis varit och hämtat så att vi fick rätt färg och den andra personen fick sin rätta färg. Och nu, slut! Fan, det här blir ju riktigt bra med. Den håller ju sig inom den här kanten. Den är jättefin! Den här är och den är också jättestor. Aha, det är den. Nu är vi på Ikea och vi har plockat på oss massa saker här. Jättemycket. Och här... väldigt intensivt, ska jag säga det. Jag tror aldrig vi har varit så här effektiva på Ikea, men vi har sprungit runt och så ska vi hämta säng, alltså sänggavel och allt som hör till sängen förutom madrassen och soffan. Och sen var klädseln till soffan slut så den ska vi åka till Västerås och hämta imorgon. Imorgon? Och det är jättelångt bort så att... Det tar väl bara en timme. Vi ska i alla fall åka dit och nu ska vi bara betala det här och hämta ut sängen och soffan. Och sen åker vi hem och börjar montera det. Yes. Klockan 3 på natten och vi har monterat möbler. Jag tänkte precis visa er, men sen så kom jag på att jag tänker inte visa er, utan jag tänker att jag visar er i en när det liksom är mer klart, eller vad man ska säga. Men här har jag hållit hus, håller på och snickrar på och ja, ni ser ju nu, men Jesper håller på där borta och ja, det kommer bli bra och vi är jättetrötta och jag kommer fram till att ja, vi ska ju fortsätta med allt det här imorgon, men det var jättesvårt att filma samtidigt som hon håller på med det här, så det är lika bra att vi bara gör klart allting och sen får ni se allting än att jag ska liksom filma så här hastigt och lustigt som jag gjorde idag. Eller? Vad tycker ni? Det känns som att den här videon blev lite konstig i alla fall. Om ni tyckte att den här videon var bra så får ni gärna klicka på tummen upp. Och annars ses vi i nästa video än när ni får se lite mer av lägenheten. Så till nästa! Ha det! Hejdå! Now I got you, I won't let you go.